utvinna salt från saltlösning. Nu ska jag visa hur man gör. Experiment 1. Utvinna salt från saltlösning. Frågeställning. Hur får jag tillbaka saltet? 2. Blanda saltlösningen. Ekgolv, salt och vatten. Hypotes 1. Koka saltlösningen. Resultat. Vattnet förångades, saltkristaller kvar. 2. Koka lösningen. Vi tog en bägare med salt och vatten i. Det går fortare vid högre temperatur på vattnet. Saltvattnet står på en träfot med glasbenen under till. Resultat. Det var saltkristaller kvar. Det gick. Fyra, hypotes. 2, avnästa vattnet. Glasskalen 20 grader saltlösningen satte vi skapet i dragskap. Det fick stå en vecka. Resultatet, saltkristaller kvar, allt vatten har avdunstat. Avdunsta vattnet. Vi tog en glasskal med salt och vatten i. Den lät vi stå i dragskapet i en vecka. Det var 20 grader Celsius i skapet. Målet var att vattnet skulle avdunsta. Resultatet. Vattnet avdunstade och saltkristaller kvar. Det gick. Det går fortare över högre temperatur med vattnet. Fem hypotes. 3 filtrerar saltlösningen. Lösningen är kvar. Det funkar inte. Filtrera lösningen. Vi tog en ekorv, tratt och filtrerpapper. Sen hällde vi försiktigt i saltvattnet i filtrerpappret. Sen smakade vi på vattnet. Det var fortfarande saltvatten. Resultat. Saltvatten kvar. Det funkar inte. Slutsats. Man låter vattnet avdunstas från saltlösningen. Det går fortare med varmt vatten. Koppling till omvärlden. Havssalt, flingsalt. Runt Medelhavet utvinner man havssalt genom att fylla stora bassänger och låter vattnet avdunsta. Resultatet av saltlösningen.